match i Elitettan mellan STFF och Djurgården. Djurgården ställer upp med följande lag. Nummer 15, Tove Enbom. Nummer 2, Klara Bergerten. Nummer 4, Elin Nilsson. Nummer 5, Fia Grönborg. Nummer 7, Johanna Möller. Nummer 8, Olga Langenskjöld. Nummer 10, Madeleine Stegius. Nummer 11, Alexandra Höglund. Nummer 12, Jenny Svanefelt. Nummer 16, Sofia Nilsson. Och nummer 20, Irma Helin. STFF ställer upp med följande lag. Nummer 18, Josefin Halvarsson. Nummer 5, Petra Lindblom. Nummer 6, Isabel Haranen. Nummer 7, Emma Svärd. Nummer 8, Ida Brännström. Nummer 12, Maja Lambertsson. Nummer 13, Linda Sjödin. Nummer 17, Kim Sundlöv. Nummer 20, Malin Svelander. Nummer 21, Malin Sjöberg och nummer 22, Thomas Torstensson. Domare Camilla Eriksson, Hallen. Assisterande domare Erika Persson, Sundsvall och Nils Börling, Sundsvall. Ersättare Djurgården är nummer